Nu så, det är dags. Nu är det 6 gånger 10. Ultraintervaller. Har jag fått skitsmala fält? Ja. Jag har gått ner mycket vikt. Fan, allt fett på fötterna. Nu kör vi! I väg bil! Bort! Vart springer du? Vilken sida? Runt. Nummer 2. Intervall nummer 2 på 39:30. Så fixas till. Nummer 3. Känns fortfarande bra. Lite dumt i vaderna. Håll i tempot. Meter kvar. Hur gick den på? 39:08. Det känns bra. Nu kör vi. Nummer 4. Minus 4 sekunder. Fyra kilometer kvar på fjärde. Det går bra. Kommer aldrig klara det. Och nu. Ska vi se. Jaha ja. 39:30 ungefär. På fjärde varvet. Femte och näst sista. Det känns bra. Lite jobbigt. Mjölksyra. Nu är det inte långt kvar. Släng nu. Jag vet inte om jag klarar. Jag kanske klarar. Förra var lite tung med 27 hundradelar över målet, drygt. Nu har jag ätit en massa
Inte ätit, druckit. Birit. Energidryck. Lite vatten och salt. Så nu jävlar. Det känns som det ska gå rätt, men kroppen känns mörbultar efter de här 5 första mil. Så nu, upp till bevis. ...349, 50 kilometer. Nu vänder jag. Snart 2 kilometer kvar. Nu kör vi! Jag skakar i benen. ...38.08.96. Snabbast alla fall. Ja. Det är riktigt tungt de sista kilometern. Men jag tog mig mål. Jag höll på att ramla vid någon totalkant där på slut. Bena vek sig nästan. Nu har jag gjort det. 6 gånger 10 kilometer. Under 4 fart. Ha.